Morgon på er alla glada och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Laura och Liam. Dags för skolbal heter det här avsnittet. Här har vi lilla Liam och Laura som sedan sist faktiskt hade tjänat ihop lite pengar. Så vi byggde ju om lite. Hon fick en byrå med en av de där jättebilliga Ekolivs-tv:erna för 25 simdaler. En fåtölj för 70 simdaler. Ja, och den där lilla byrån kostar 45 simdaler. Så det var inte ett dyrt vardagsrum, men fullt fungerbart för våran Laura. Nu försöker jag hitta någon tunna som hon kan ta och hoppa ner i. Eller container, en sopcontainer. För det är ju så bra att man kan leta efter saker i den här världen. Ja, nu kan man ju göra det i vilken värld som helst. Så länge du har en container. Så nu sätter vi stackars Laura på att springa iväg. Ja, du börjar bli lite hungrig, men du är fortfarande glad. Så det är lugnt. Nu ska vi se om vi kanske hittar någonting roligt. Det här avsnittet hette ju skolbal. Och på en skolbal, där kan man ju ha lite skoj. För det är någonting som våran Laura väldigt sällan har. Det här livet, det är inte så lätt för våran stackars Laura. Helt ensam efter den stora branden i Hönsevad med bara sin lilla katt Liam. Här är vatten, waterfront på engelska som jag har mitt spel i. När tomten heter det. Det är ett bygge som är extremt, det finns inte några möbler alls. Bara en sån här maskin där man kan göra om skräp till små kuber och sen bygga till någonting annat. Fast då behöver du en till maskin. Ja. Det här det är som en stor sopstation helt enkelt som ingen tar hand om. Så den är ofta väldigt, väldigt stökig. Och nu är det ju till och med nyårsafton. Ja, som ni ser här så har jag byggt lite grann. Jag vet inte, hade jag gjort det i förra avsnittet redan? Ja, nu ska hon göra ett nyårslöfte att hon ska få upp en skill. Ja, jag byggde om här lite. Jag var här lite med våran söta lilla Laura. Och folk kommer ju hit. Det är väldigt välbesökt faktiskt. Så jag satte in en till sån här maskin som gör små kuber av skräpet som man stoppar i. Och så två sån här tillverkningsmaskiner. Och några till containrar. Och där finns ju också en sån här tavla där man kan rösta. Det har inte Laura gjort ännu. Hon kanske inte är gammal nog. Jag vet inte. Men när folk kommer hit så slänger de massa skräp. Plus att de ibland ställer av kylskåp och spisar och allt möjligt. Så de har jag stoppat in i det här stora rummet som är precis till vänster. Man ser ett litet hörn av det rummet. Där inne så står det två bänkar, en spis och ett kylskåp. Så här borde man ju kunna laga mat rent krasst. Det finns ju ingenstans att sitta och så. Men ja. Och Laura, hon dyker och dyker stackaren. Och hon hittar uppgraderingsbitar och några små mynt och inte så mycket att hänga i julgranen faktiskt. Men jag vet att hon någon gång här hittar en sån där dubbelsäng. Fast den är väldigt obekväm. Den är en sån där 25 kroners säng. Väldigt begagnad med kaffefläckar på. Man sover inte så bra i den. Så jag tänker inte byta ut hennes säng som jag har köpt åt henne. Den sängen är från, den är också från Ekoliv faktiskt. Men den har en väldigt hög komfort. Så den byter vi inte ut. Ja, nu hittade hon någon blomsterlåda här. Ja, här står det någon som säger tjena tjena. Här håller du på och dyker. Och titta, nu hittade hon ett bord också. Och här finns det ett litet, litet badrum. Där man kan ta och tvätta av sig smutsen. För det måste hon ju också göra. Det kan ju inte vara så mysigt att hålla på och dyka i de där containrarna.
Så ta en dusch är skönt. Och titta, här ser man. Här har folk försökt att göra saker i de där två makapärerna. Bygga saker, konstruera saker. Det har inte lyckats. Och då stannar maskinerna så där på hälften. Då måste man tömma dem och sen kan man börja om och göra någonting. Ja, nu är det lite dans här. Det kan man ju ha. Det fanns ju en högtalare här inne. Den satte jag också lite fuskigt nog dit. För det är i alla fall någonting som kan muntra upp en lite. Prata med folk och dansa loss. Kolla på Bess här. Hon dansar ju loss hjärnet. Och så är det den där vackra rödhåriga unga kvinnan. Och jag tycker rött hår är så fint. Det blev jag inte välsignat med. Men. Man kan inte få allt här i livet. Nu kan vi i alla fall laga lite mat. Jag tänkte om vi lagar en stor portion. För jag tog en sån här party size. Det finns ju en singel, familj och party size. Så jag tog en stor. Det blev 8 portioner eller 12 eller någonting. Och då kan ju hon ta en hel del portioner. Bjuda andra. Kanske till och med stoppa ner dem i sin lilla katalog. Går därifrån så hon har någonting att äta. Så jag tror inte hon gör det. Nej, det gör hon nog inte. Jaha, vad händer här nu? Åh, vill du komma över och hänga innan balen? Ja, det kanske jag vill. Ja, vart har vi hamnat nu någonstans? Ja, vi är fortfarande i Evergreen Harbor. Hemma hos den här killen som ringde till oss. Ja, nu behövde du använda toaletten. Här verkar han bo där med hela sin familj. Det är mamma och han som är där i köket. Och så sitter det nog, tror jag, en pappa och en lillebror eller lilla syster där i soffan. Ja, och här snackar du lite med den lilla goth-tjejen också. Nu känner du dig inspirerad. Nu hade det varit kul om det hade funnits ett målarstativ någonstans eller något. Ja, och där kommer någon som har en påse på huvudet. Det är en av de störande momenten tycker jag. Verkligen i ekoliv. Det är det här valet när man måste gå runt med en påse på skallen. Det tycker jag är lite fånigt faktiskt. Ja, där är han som hade bjudit hit henne i alla fall. Och då står det där ovanför hennes huvud nere i hörnet. Att jag ska flytta med honom. Ja, kan jag väl. Nu zoomade jag ut för att jag ville se vart någonstans på kartan vi befann oss. Och så fick jag reda på det. Ja, du är ju jättehungrig för du vart visst inte mätt utav att äta så där lite grillad ost. Du kanske behövde någonting mer. Ja, just det. Nu får de upp vänskapen lite grann. Och sen så ska vi testa det här med att flirta. Ja, det blir nog inte så flirtigt om du står och pratar om kissiga kalsonger. Och så är du trött. Och så tycker du att det är någonting som luktar illa här. Ja, stackars flickebarn. Det får väl bli min superkommentar om och om igen där. Stackars lilla flickebarn. Ja, du verkar vara en kul prick. Jag är mer än en kul prick, tycker han. Och så skjuter han konfetti på henne. Flört i flört. Ja, jag tror det. Antingen så, ja, titta, nu kom det hjärtan hos honom. Det gillade han. Ja, och här har de lagat mat. Och du är ju hungrig. Så det är ju jättebra. Sätt dig och käka lite. Fast du är ju helt utpumpad. Och det tänker ju inte jag på nu. Att det här är ju bara en liten häng med mig stund innan balen. Hon borde ju bara fått lägga sig någonstans och sova. Hon kommer ju vara helt utpumpad på balen. Bra planerat. Jag säger det. Stackars lilla flickebarn. Livet är inte lätt för våran Laura. Men nu kan ni i alla fall vila en liten stund innan det är dags att gå på bal. Jaha, nej, nu börjar den. Nej, hon har ju inte sova alls. Nu är det bara att knata hit. Men vet du gumman, det där är väl inte direkt partykläder, tycker vi det. Ja, nu måste man, när man är här på balen, så ska man dansa. Man ska prata med någon, man ska ta sig en drink. Och man ska rösta på drottning och på joker och
och ta ett fotografi och man ska hinna med en himla massa saker för att det ska bli några sådana här små fina vinglas eller champagneglas som skålar uppe där i vänstra hörnet. Ja, nu böt hon om till festkläder i alla fall. Ja, det där ser bättre ut, gumman, det tycker jag. Och nu röstade vi på någon. Vi tog bara någon. Vi röstar på någon som skulle bli en royalty, alltså kunglighet. Och sen tänker jag, aha, ja, nu ska man rösta på någon som ska bli en joker också. Just Agnes. Den där mattan som ligger under soffan där, den tycker jag är ganska cool. Den ser ut lite som ett kyrkfönster, tycker jag. Den kom ju i massa fina färger. Just det där såg inte så kyrkfönstret ut. Men det finns någon som är jättefärgglad och jättevacker. Ja, nu ska vi se. Nu ska man väl också titta på den här själva ceremonin när det bestäms vilka som blir royalty och jokester. Ja, hejsan hejsan, här är jag då, totalt utpumpad. Jag kommer typ somna mitt på golvet, men don't mind me. Här står vi nu och tittar på vem det är som ska vinna. Borde det komma upp en lärare där snart som ska säga: låt mig presentera vinnarna av denna bal. Ja, okej, men varför satte du dig ner om du ställer dig upp på en gång igen? Lite härlig musik. Ja, och här har vi vinnarna. Och vet ni, faktiskt exakt de två som Laura röstade på. Exakt dem. Och här har hon somnat. Ja, ni vet vad jag tänker säga. Stackars arma flickebarn. Ja, nu är hon i alla fall uppe på benen igen. Men hon behöver verkligen sova. Fast nu tar hon och jassar loss med cowpoke, slowpoke eller någonting sånt heter det. Ja, det ser ut som en vilda västerndans. Och så gråter vi lite. För ingen dansade med dig kanske. Nej, jag vet faktiskt inte varför hon började gråta. Hon är tonåring. Då kan livet vara så där ibland. Att man bara gråter hejdlöst. Utav ingenting, typ. Ja, står hon där fortfarande kvar där uppe? Titta, nu blinkar den. Nu tar snart balen slut. Ja, det var det. Du fick silver på den här balen. Vill du hänga med på efterfest? Nej, vet ni. Jag orkar inte mer nu. Ser ni? Nu var allting bortdukat och hon har kommit hem. Ja, för nu orkar hon faktiskt verkligen inte mer. Nu är det verkligen dags att krypa ner. Nej, just det. Hon måste ju titta på tolvslaget. Ja, hon hinner ju fortfarande. Gå till TVn. Då blir du så mycket lyckligare sen. Då har du fått göra allting som du ville göra på nyårsaftonen. Det som står uppe i vänstra hörnet där på skärmen. Ja, nu räknar hon. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bro, gott nytt år! Jaha. Ja, det var så hon började sitt nyår. Sovandes, mitt på vardagsrumsgolvet. Och ser ni, nu plockade jag upp sådana saker som hon hade fått ur sin katalog. Jag tog inte med det, men jag plockade upp och faktiskt, hon hade hittat det där bordet. Så köpte jag till två små stolar. Och så där hade hon hittat en liten sån här jättesöt grammofon. Nu matar hon bara katten först för han jamar så förskräckligt. Och så ska hon gå och reparera den här grammofonen. Hon hade till och med råd att köpa en laptop. Såg ni? Jag satte den på köksbordet vid den ena stolen. Nåja, nu har hon varit på bal. Katten har kommit tillbaka och hon har en TV och en fåtölj. Men nu får hon allt gå och lägga sig. Och ni, hej då!